Välkommen till den här nystartade podden, Systrar som odlar. Vi som gör den här podden heter Lovisa och Julia, och vi är systrar. Jag som heter Lovisa odlar så mycket jag kan och hela tiden. Jag har också Youtube-kanalen Glädjens odling. Och jag som heter Julia odlar lite grann och är intresserad av att lära mig mer om odling. Och då tänkte vi att om Julia ändå ska lära sig mer om odling så kan vi också informera, intressera och inspirera dig till att odla mer genom den här podden. Välkommen! Histrar som odlar. I det här avsnittet så tänkte vi prata om odling för nybörjaren och det är ju ett förslag som du har gett Julia. Ja, jag vill ju ha lite tips på lättskötta grödor som är svåra att misslyckas med så att man kan lyckas även fast man aldrig har provat att odla tidigare. Mm. Eh, och Vi ska gå in på lite vad vi har för erfarenheter kring odling. Du har ju faktiskt odlat lite. Ja, eh, det har inte gått så bra alltid. <laughs> kanske därför jag behöver de här tipsen då på vad, vad som är lätt att odla. Så att, eh, Jag tror att jag har börjat lite i fel ände ibland och provat på saker som kanske inte ger lika mycket skörd som jag hade önskat eh, och som kan vara... Ah, svårskötta, ibland, ibland så går det fel och jag vet inte riktigt vad som går fel heller. Så att, ja, någonting som man inte kanske behöver pyssla med varje dag, utan som är lite lättskötta. Mm. Och detta ska vi gå in på eh, i det här avsnittet då, som heter Odling för nybörjaren. Först så tänkte vi att vi skulle ha en liten gissningslek kan man säga, som heter Veckans frö. Och Då ska jag plocka fram den fröpåsen till dig. Ja, Spännande. Då är alltså tanken att vi ska se om Julia kan gissa vad det är för frö i påsen som jag lämnar fram. Och ifall hon behöver ha lite ledtrådar. Ja, Det här är ett frö som är väldigt platt. Jag skulle säga att det är kanske typ 5 mm i diameter. Lite brunare i mitten och grönare runt om. Jag har nog inte sett det här fröet tidigare tror jag. Nej. Så än så länge så har jag ingen aning. Nej. <laughs> mm. Nej men då så ska du få en fempoängsledtråd. Och det här är kanske jättesvårt. Ja, om jag skulle beskriva det här fröets utseende så skulle jag kanske beskriva det som att det ser ut som ett öga nästan. Alltså att det är lite ovalt runt och så är det en cirkel i mitten av Ja, ja, men eller det... som en pupill eller vad man ska ja, kalla det. det kan man nog säga. Eh, men på fem poäng då så är det en växt som är bien. Vet du vad bien betyder? Nej. Att den sätter frö det andra året. Så man ja, odlar den ett år och sen tar det ytterligare ett år innan man kan skörda frön ifrån den. Ja, nej, jag har fortfarande ingen aning faktiskt. Eh, Ytterligare en lite nördig detalj då. Växten är flockblommig. Det är alltså att blommorna ser ut som ett stort paraply ungefär. Att blommorna sitter i flock, att de sitter i grupper. Så ja, ute mm. på det här, typ som hundskex eller dillkronor eller så. Mm. Nej, jag vet fortfarande inte. <laughs> Man odlar växten för rotens skull. Aha. Ja, då kanske det kan begränsa alternativen lite. Men ja, jag behöver nog någon mer ledtråd ändå. Mm. Eh, vad har vi för rotgrönsaker eh, eller rotväxter? Så. Ja, det är ju inte morot, för det har jag odlat själv. Mm. Eh, och de ser inte ut så här. Eh, vad kan det vara mer då? Det är ju typ palsternacka. Ja, det finns ju rödbetor och alla möjliga rot... Vet du hur rödbetsfrön ser ut? Nej, det vet jag nog Nej. inte. <laughs> mm. eh, på två poäng så tänkte jag att du skulle lukta på fröna. Ja. För de kanske kan lukta någonting. Ja, lite jordigt luktar det, men eh, ja. ja okay. Eh, sista ledtråden då, det är att det används mest under hösten och vintern och kan förvaras på ett bra sätt i vårt klimat. Och den blir bättre om den utsätts för en köldperiod. Man säger att eh, sockret i roten tripplas när den är övervintrad. Och det vetenskapliga namnet är Pastinaca sativa. Ja, då är det kanske palsternacka då? Ja. <laughs> Och jag har ingen aning om hur man uttalar de här vetenskapliga namnet. men jag tror att det heter Pastinaca sativa. Ja, spännande. Det är ändå en rot som är ganska lik morötter, men jag skulle inte säga att frön är lika morotsfrön. Nej, precis. Mm. Men du äter inte palsternacka? Nej, jag tycker inte om Nej. Det är kanske är därför jag inte har odlat och inte vet hur fröna ser ut heller. <laughs> Exakt. <laughs> ja. Välkommen till Systrar som odlar. Okej, men vi skulle gå in på det här med nybörjarodling då. Vad... Vi har ju skrivit ner lite frågor eller lite tankar och så till det här avsnittet. Vad, vad tänker du är det viktigaste eller vad har du för första fråga kring det här? Nej men det är väl som sagt om man ska prova odla för första gången, vad, vad man kan odla. För att jag tror att de flesta kanske vill odla tomater. För mm. det ser väldigt gott ut och, och häftigt så när man har egna tomater. Men jag har ju ändå provat att odla tomater, jag tycker inte att det är lätt att odla tomater om man jämför med kanske sallad. Mm. Så därför så tänker jag att man kanske ska få lite tips på vad man kan odla som faktiskt är bra att börja med. Så att man inte behöver vara och pyssla med växterna varje dag och vattna varje dag och så vidare för att det ska bli någonting. Mm. Men du har ju odlat sallad, tycker du att det är lätt att odla sallad? Ja, jag tycker nog ändå att det är hyfsat lätt att odla sallad. Det är väl att man behöver gallra lite och sådär ibland kanske för att det ska växa bra och så där. Men jag har ju också provat att bara hälla frön, ganska gott om frön och sen så bara klippa av salladen liksom när den är färdig och det funkar ju. Men det är kanske inte är det smartaste sättet att odla på. Mm. Just det. Mm. Nej, men det, det jag tänker på när jag tänker på nybörjarodling så tänker jag ju att man ska välja saker som man kan så direkt, som man inte behöver förodla jättemycket. Eh, och att, eh, som du säger, sånt som man inte behöver sköta hela tiden. Sen är det jag tänker att det är lite av en missuppfattning också att odling är sånt som behöver skötas hela tiden. Det, när jag säger att jag odlar så säger de flesta okej okay, men då kan inte du resa bort alls under sommaren för du måste vattna varje dag. Och så är det ju inte, i alla fall inte i mitt fall. Det beror nog lite på, på vilket sätt man odlar. Så men jag skulle väl kanske säga att sallad är ett av de främsta grejerna som jag hade börjat med om jag var ny som odlare. Just för att det är ganska lätt om man bara har förutsättningarna rätt. Det får ju inte bli för torrt. Man måste ju vara där och vattna för att annars blir ju salladen bäsk. Sen så kan det ju vara ett problem med att salladen går upp i blomm. Alltså att den upplever att den, den behöver sätta frö för nu kommer den inte kunna växa så mycket längre. Men som du säger så går det ju bra att strössla ut fröna, man kan ju strössla ut fröna och klippa av bladen som baby leaves, alltså små blad. Man behöver ju inte odla isbergssallad till exempel, som är typ den vanligaste salladen som vi köper men inte så lätt att få till huvuden och odla. För att den ska ju vara väldigt krispig och liksom full med vatten för att det ska vara en sallad Så det beror lite på också vilka, vilka referenser man har till sallad, vad är det man förväntar sig av en sallad. Um, men vilka... Alltså, går, går all sallad att odla till huvuden i princip? Eller är det liksom olika sorter beroende på om det är sånt man plockar eller sånt som blir huvuden? Eller hur? Eh, ja, alltså, det, nej, det, de är lite olika i växtsättet. Alltså, om det är en sallad som odlas som huvuden så heter det huvudsallad. Det är liksom benämningen om du söker på grupper på fröbutiker och så. Så eh, det är ju sådana sallader som naturligt vill knyta sig. Men om du plockar bladen innan det har knutit sig, alltså om du har eh, några blad bara som har utvecklats och du tar de yttersta bladen så kommer ju inte huvudet formas. Så du kan ju använda det som en bladsallad eller liksom plocksallad också. Mm. Det är ju så som jag odlar min sallad, att jag plockar blad för blad. Jag skördar nästan, eller väldigt sällan liksom hela huvudet, utan jag tar några blad ifrån varje planta hela tiden. Mm. Så fortsätter den att producera. Det är för att det är lättare att göra så? Eller? Ja, det är det ju. För att det är lättare att få ett fint blad som är en tumme lång, än att få ett fint blad som är ett, ett helt isbergssalladsblad som är mm. köpt på butik liksom. Du har ju lätt, större chans att det inte är skadat eller att det inte är bäskt eller så. Du, om du plockar små blad så har du hela tiden en ny chans att inte få en bäsk sallad eftersom du kanske har vattnat mer nästa dag eller sådär. Eh. Ja, men sallad är absolut någonting som jag eh, skulle odla som nybörjare just för att det är ganska så lätt om man bara ser till att det finns vatten. Det är ungefär det jag upplever att den har som krav. Eh, och det är någonting som man använder jättemycket, särskilt under sommaren när de flesta odlar. Även om man är nybörjare så kanske man vill odla lite sallad. Mm. Hur, hur smartast odlas sallad då? Ska man odla det i ett växthus eller ska man ha en pallkrage? Eller hur? Det beror ju på lite när man odlar det, men om vi tänker att man är nybörjare och man odlar typ under juni, juli, augusti då, då skulle jag absolut odla det i, alltså utomhus inte i växthuset, för det som händer i växthuset är att det lätt blir för varmt och då kommer den här salladen gå upp i blom. Jag försådde eh, sallad förra våren i mitt eh, kanalplastväxthus som är väldigt litet och där blir det ganska varmt. Och då var det en av de sorterna som jag sådde i plugg, alltså en liten liten modul eller vad man ska säga. Eh, och den gick upp i blom innan jag ens hann sätta den i landet. Alltså mm. den fick typ två, tre blad och sen började den blomma. För den mm. tyckte det var för varmt och den trodde att jag kommer dö nu så är det bäst att jag sätter frö så att det finns frön nästa säsong. Mm. Så inte i växthuset, det hade jag inte gjort. Jag odlar aldrig sallad i växthuset under sommarhalvåret. Men du kan ju ha det i en balkonglåda, du kan ha det i en kruka. Du kan ha, alltså sallad är ju, det, den har ju inte så djupa rötter, så mm. du, det finns inte så mycket krav som den ställer på dig som odlare. Mer än att det ska finnas utrymme och näring till att bladen ska kunna utvecklas. Men inte att du behöver ha något speciellt djup i sodden eller så. Mm. Ja. Eh, förutom sallad då, har du något annat eh, bra tips på något som är lättskött? Ja, alltså jag skulle kanske odlat, nu är ju det här väldigt mycket tycke och smak då, men eh, om jag hade odlat hade jag ju försökt odla en del örter eller kryddor och då handlar det alltså inte som jag tänker som en nybörjare att man odlar upp typ gräslök från frö utan att man går och köper en planta på plantskolan mm. eller att man eh, frågar en granne som har en jättestor gräslökstuva ifall man kan, skulle kunna få dela och, och använda en bit av den. Mm. Eh, Sådana saker är ju, alltså du kan ju köpa allting i princip, alltså rosmarin och citronmeliss och mm. persilja och dill och, och, och sånt på plantskolan. Det är ingenting som du behöver så frön ifrån. Persilja kan ju vara lite kräsen eller liksom ha lite lång utvecklingstid eller innan den börjar gro och så. Så den kan ju vara lite knepig, det kan vara lättare att köpa en planta då. Mm. Ehm, dill vet jag också att en del har, alltså jag har aldrig haft problem med att så dill, men en del upplever att det är svårt att få den att gro också. Mm, så att, mm. ehm, när det gäller nybörjargrejer så, alltså det, det är ju någonting som man verkligen kan ha nytta av under sommaren. Att mm. ha lite kryddor, slänga mm. på, alltså bara det att man kan ta en liten dillkvist och lägga på potatisen som man har kokat mm. gör ju liksom att man känner att det är mer hemma och odlat mm. eller så här. Um. Ja men det kan jag också hålla med om att, ja men det är lite fräscht, både som dekoration och uh, ger lite extra smak. Uh, sen tycker jag fördelen är också, vi odlade ju lite örter här nu i somras mm. uh, som jag faktiskt har odlat i en kruka. Och Den har jag nu ställt in i vårt uterum, och där blir det ju Fem minusgrader nu kanske på nätterna, men eh, både persiljan, oreganon och eh, timjanen har faktiskt eh, överlevt hela vintern. Mm. Så de växer inte så mycket och det kanske är för att det är för lite för lite ljus och så. Mm. Men eh, de klarar ju sig så pass att det fortfarande går att skörda från dem. Så att, eh, mm. det, det är en jättebonus att det liksom klarar sig även vinterhalvåret. Ja, och särskilt när man har det i kruka då, att man kan ta in det. Eller alltså att man, byter, eh, man kan byta växtplats beroende på säsongen. Det är ju superbra. Mm. Um, så det skulle jag ju använda som en nybörjargrej också. Um, sen sen handlar det ju väldigt mycket om tycke och smak då, men hade jag börjat odla hade jag nog odlat ärtor, alltså sockerärtor. Mm. För att det tycker jag är någonting som Alltså innan jag odlade så köpte jag ganska mycket sockerärtor i affären i sådana här små påsar och så är de odlade i, på Nya Zeeland mm. eller någonting, även ifall det är mitt i sommaren. Mm. Eh, och du kan ganska lätt få ganska så stor skörd och ärtor är också sånt, eh, oavsett om du odlar märgärtor, alltså ärtor för att få den här själva gröna ärtan i baljan eller sockerärtor för att äta hela baljan, så är det någonting som du kan så successivt hela tiden, så när du har börjat skörda av någonting så kan du eh, så nästa rad. Till exempel så du hela tiden sockerätter under en säsong. Mm. Typ varannan, var tredje vecka att man gör en ny sådd. Då mm, har man okay. ju sockerätter och det är ju en jätte... Alltså det, jag älskar det när man kan liksom bara gå förbi och ta en mm, sockerärta och knapra på. Mm. Så den, det skulle jag kanske odla som nybörjare. Den är ganska lätt att lyckas med också. Men då behöver man väl någonting som det ska klättra på va? För att ja. de klättrar väl? Ja, eh, då behöver man det. De är ju lite olika högt växande. Alltså det finns sockerärtor som växer och blir två meter. Mm. Och det finns sockerärtor som växer och är typ 60 centimeter. Mm. Så där behöver man ju ha något växtstöd. Och det lättaste som jag tycker, det är att man bara köper ett sånt där kompostgaller. Mm. Eh, och så, för det passar jättebra i en pallkrage. Ja, ja, ja. Mm. Om man ställer det på höjden, mm. eh, och har den, alltså på kortsidan på en pallkrage, och så ställer man kompostgallret på höjden, ja. eh, då blir det ett perfekt mått. Ja, okay. mm. så, och sen så, så sätter jag bara, tar typ två pinnar eh, mm. och sätter på varsin sida och knyter fast. Mm. Så, så funkar det jättebra. Ja. Annars kan man ju göra, alltså man kan köpa växtstöd av allt möjligt i alla olika butiker. och Man kan göra det av hönsnät och ja, mm, allt sådär. Mm. Men jag tycker kompostgaller är supersmidigt. Det är lätt att flytta runt och sådär också om man vill byta. Ja, precis. Ja, eh, sallad, örter och ärtor har vi pratat mm. om hittills då. Mm. Eh, jag tänker lite så här också, att jag, jag brukar ju resonera som så att jag vill ju arbeta så lite som möjligt men ändå få så stort resultat som det bara går. Mm. Eh, så att, eh, vad, vad får man störst skörd av som ändå man inte behöver lägga ner så mycket tid och energi på att sköta? Liksom? Eh, ja, men det är... Sånt här är ganska så svårt tänker jag. För att vi har, vi har skötselaspekten. Eh, och jag, jag upplever inte att, att så mycket... Om vi, om vi tar de här sakerna som man sår direkt så upplever jag inte att det kräver så mycket skötsel. Det är sådana saker som vi behöver förodla från jättetidigt på våren som är jobbiga i den, eh, det avseendet. Men... Eh, Eh, det, det man också kan ha i åtanke är ju själva eh, kostnadsaspekten. Eh, alltså, det kan vara jättetråkigt att gå ut och vattna två gånger i veckan i sin pallkrage för att få morötter och sen så går man in till närmaste butik och så kostar de fem kronor kilot. Mm. Och så tänker man varför la jag ner all den här ja. energin åt att odla fram mina tio morötter när jag kunde köpt ett kilo för fem spänn? Liksom. Ja, ja, men det håller jag med om. Jag, det är ju anledningen till att varför jag känner att jag aldrig skulle vilja odla potatis. Ja. För det är ju så himla billigt att köpa och när man köper det i affär liksom sommartid eller ja, egentligen när som helst på året så är det ju i alla fall producerat i Sverige. Så ja. att, det är ju inga långa transporter där heller. Nej. Så det är en sån sak som jag nog aldrig kommer tycka är värt arbetet så att säga. Ja. Nej, och det är ju det jag tänker också att när man väl lägger ner arbetet på att så någonting så ska det ju vara någonting som man verkligen kan sätta i värde. Det kanske inte är värt att odla tomater för att få 15 tomater. Du vattnade liksom plantan hur många gånger som helst, du gödslade den, du förodlade den, du gjorde allt det här jobbet med den här tomatplantan och så kunde du köpa tomaterna i butiken. Mitt tips är då att man odlar någonting som inte går att köpa i butiken. Mm. Alltså, vill man odla morötter för man tycker att det är kul att kunna dra upp morötter under sommaren så odlar man en lila morot eller en ja. gul morot mm. eller en färgad majs eller en eh, liksom, lila sockerärta. Alltså att man odlar någonting som, det är samma sak, men mm. det har ett annat värde just för att det ser annorlunda ut eller mm. har en annan, eh, ja det, det blir värde på ett annat sätt. Ja, kan man imponera lite på gästerna också, bjuda på något som är en konstig färg. Exakt. Så det tycker jag väl i så fall att, att man som nybörjare kanske inte behöver ta den traditionella orangea moroten då, utan man kan testa några andra färger just för att känna att man faktiskt får något annat än det som affären kan erbjuda. Mm. Då kan det kännas mycket mer värdefullt. Ja. Då kan man ju köpa en sån Jag köpte det förra sommaren, en sån det här påse med blandade färger. i, i samma påse. Mm. Det är ju tips också om man har barn. Då, då är det ju lite roligt att dra upp moroten och inte veta vilken färg det är på moroten förrän man ser den. då Så får man se lite lotteri där, om man får en lila, eller en gul eller en orange eller vad det nu blir för någonting. Mm. Eh, men det är väl ungefär de sakerna, tänker jag, som jag skulle börjat med som som odlare. Sallad, örter, sockerärtor, saker som man inte kan köpa i butik men som är hyfsat vanliga egentligen. För det värsta du kan göra är att odla saker som du... Alltså jag... Typ mitt första år eller andra år så sådde jag rettika. Alltså jag sådde okay. en hel rad med rättika. Jag vet inte varför jag skulle odla rättika, jag hade aldrig ätit rättika innan. Nej. Det var liksom, jag bara odlade och la ner massa energi på det och sen så blev de jättetorra och hårda och jag åt dem inte. Nej, jag vet att något av de första åren så odlade vi physalis. Mm. Det var ju också där vad gjorde vi det för? Alltså det, visst, det hade ju varit jättehäftigt om vi faktiskt hade fått fysalis. Ja. men vi fick ju aldrig några fysalis. Det blev bara små, små knortar som var stenhårda och inte mognade. Och sen så ja. spred sig den här busken i hela växthuset. Så halva växthuset var fylld med en fysalisbuske bara sen. Yes. Ja. Och då kanske man kan ställa det i relation till hur många sådana här nät köper man med Fysalis mm. på ett år och är det då värt den platsen som det tar i sitt växthus kanske eller mm. det engagemanget att faktiskt få fram dem där. Mm, mm, absolut. Mm. Um, men det är ju lite tankar om det här med nybörjarodling i alla fall. Mm. Vad man kan tänka på. Sen har vi inte gått in på det här med vad man kanske gör för fel. men det det ofta handlar om är ju kanske vattningen. Det är ju det som tar mest tid och det som man upplever är, eh, tar mest energi. Liksom. Det är ju inte så att du behöver rensa ogräs varje vecka. Eh, utan det, det är ju någonting som du gör, kanske några insatser bara på en säsong i så fall. Men eh, det, som, det som tar mest tid är ju vattningen, helt klart, när man inte är van vid det från början. Mm. Men det var som en kollega frågade mig på jobbet, alltså hur hinner du eh, odla så mycket eller hur hinner du ta hand om allting? Men jag sa att, att vattna eller kolla till mina växter i odlingskällaren till exempel, det är ju som att jag slänger in en maskintvätt. Oh. Alltså det är, så, det är så naturligt, det är någonting jag bara gör för att det finns i systemet att jag gör det. Mm. Det är inget som jag tänker är ett extra jobb, Nej. Men när man precis börjar odla, Mm. Då är det ju det. Ja, och kanske framförallt också om man inte har förberett så att man kanske har vatten i närheten och så vidare. Utan man kanske måste bära vatten långt för att kunna vattna och så vidare. Eller kanske till och med hämta inifrån och så där. Mm. Det, det krånglar ju till det hela lite. Vi har ju till exempel gjort så nu att vi har grävt ner en slang till växthuset. Ner i backen så att den finns liksom att koppla på inne i växthuset. För då blir det ju mycket lättare att vattna ofta än att man ska veva ut en slang varje gång och så vidare. Så man får kanske hitta de där tipsen också som gör att det inte tar så lång tid och att det blir lite lättare att få det gjort. Ja, för det är ju, alltså det ska inte vara så att man drar sig för att göra det arbetet som egentligen inte tar så lång tid när man väl gör det. Nej. Eh, sen tänker jag på det här ämnet om nybörjarodling, så är det nog ofta så att man kanske smygodlar lite i början. Eh, alltså med det menar jag att man lägger några pallkragar längst, längst ner i trädgården för att man är inte inom citationstecken en sån som odlar. Mm. Så man gör det lite i smyg och då ligger den pallkragen så himla långt bort så att du ska bära vattnet, alltså allting blir så himla distanserat ifrån dig och din vardag ungefär. Ja. Eh, jag tror att det är någonting som många eh, liksom tänker lite fel, men det, det har... Alltså det är ju kulturellt också, för att vi under, under krigsåren så odlade i princip alla eh, på 40-talet och sen eh, ju mer fred och bättre ställt det blev i Sverige, desto liksom, inte fulare, men desto mindre aktuellt var det att odla och vara självförsörjande och det gjorde att de odlingsplatser som vi förut under krigstiden hade nära vårt hus flyttades längre och längre bort ifrån huset för att visa på att jag kan köpa. Mm, jag måste mm. inte odla själv. Mm. Nu kanske vi kommer till en trend där vi börjar närma oss, alltså att växthusen kommer närmre husen mm. igen då. Men det är ju någonting som vi, alltså det sker ju automatiskt, men det tänker jag att börjar du odla så försök ha odlingen nära dig mm. så blir det mycket lättare också att sköta och titta till det. Mm. Men det tror jag också är en trend som vänder, för man, man ser ju ändå många som på sociala medier och så här lägger ut att de odlar under någon växtlampa inomhus till och med och sådär för att kunna odla i tid innan man ska så och ja, sådär så det, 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 blir, det kommer nog närmare oss hela tiden tror jag. Mm. Ja, men det här är ju några delar av det här med vad man kan tänka på när man är nybörjarodlare helt enkelt. Vill du lyssna på mer om det här så är det ju bara att fortsätta titta efter programmet som heter systrar som odlar i den spelare som du använder för att lyssna på poddar. Du kan ju också följa mig på min Youtube-kanal som heter Glädjens odling där jag uppdaterar ganska frekvent. På min Instagram finns jag också. Det heter gladjens-odling.